Jag heter Kajsa och jag arbetar som modell, som skådespelare och röstskådespelare. Och jag har, sedan jag var liten, haft ganska skeva tänder. Kan man reglera sina tänder mitt i livet? Kan man göra det utan att sätta sitt liv på paus? Jag har en känsla av att ganska mycket har hänt sedan jag var tonåring och det bara fanns liksom räls att välja på. Så att jag skulle nog vilja prata med någon som är bra på det här med att reglera tänderna och fortsätta leva samtidigt. Jo, det vi kan göra här nu då med den här digitaltekniken, det är ju att vi kan se dina tänder, ditt ansikte, planera utifrån smileline här. Du har också möjlighet att se det här visuellt och få en idé om vad det kommer att innebära. Nu har jag levt med min osynliga tandställning i ungefär 9 månader. Och framförallt så har det varit så väldigt mycket enklare än vad jag någonsin hade kunnat föreställa mig. Modelljobbet syns inte skenorna alls. De flesta jag jobbar med förstår inte att jag bär dem förrän det är lunch och jag måste ta ut dem. Min skådespelaragent sa till mig häromdagen att jag är mycket friare i mitt uttryck och framförallt att jag ler mycket mer. Vilket mina vänner också har påpekat. Så den här förändringen är verkligen fantastisk. Hallå! Hej! Hej, välkomna! Att få gå på regelbundna kontroller har också bidragit till att det här har rullat på fint och jag har känt mig så väl omhändertagen genom hela processen. Jag var lite fundersam över om jag skulle tappa en del av mig själv i och med att mitt uttryck skulle förändras. Men istället har jag kunnat släppa fram mig själv helt och fullt. Och det känns så himla roligt. Nu undrar jag mest varför jag inte gjorde det här tidigare.